Förra avsnittet tillbringade vi på Öland. Då har vi lämnat Böda hamn idag och jag tuggar frenetiskt på mitt tuggummi som är uppskjutet från Kalmar. Vi lämnade vid 8:15 och det gick bra för det mesta, tänkte jag. Det mesta gick bra. Utom att aktortampen den fastnade i ringen på kaj, så vi fick be någon springa runt och låsa den och kasta tampen till oss. Annars gick det bra. Och nu har vi gett oss ut växlande molnighet. Vi har två rev i stråseglet. Det blåser uppåt 20 i knop per sekund, typ 10 meter per sekund. Vad mer? Det är ganska böjig vind, så det kommer sådana ruschar med böjvindar som gör det rätt så hoppigt och ryckigt. Och vågorna är fortfarande från syd. Så det är lite hoppigt och studsigt. Strax över 7 knop. Och vi kör strax över 7 knop. Det är spännande när vi kastar loss i Böda, som sagt. Om man inte loss tampen i den ände man hade tänkt, så får man slänga över den på kajen och be någon annan snäll människa att ta rätt på den. Han fick morgonpass där. Ja. Springa till oss. Nej. 2 rev in i storen och 1,5 stutrullad och 7 knop gör vi. Planen är att vi ska vara i Åhus 17:00 imorgon. 17:00. Varför just 17:00? Ja, vi snittar 5 knop så ungefär 17:00. Men det är 17:18 imorgon. Så vi får se om det stämmer. Får vi göra. Vindkraftverk utanför Öland. Vi ser om jag kan utföra konster här. Jag har större sallad. Nu tar jag bort skärbrädan. Och voilà. Titta. Tada! Jag lägger mig lite extra. Så. Och det är en fin dag här någonstans. Och nu ska jag fundera ut på vad jag ska till. Fullkorns race. Lätt att öppna. Lätt att koka. 10 minuter. Det sa vi. Har vi det i den här? Den är lite gnällig. Jag vet inte riktigt vad det är hon vill säga. Framme finns det en bit strikt i en segelbåt. Är det? Den jäveln höll vi på den 5 timmar och nu börjar han dra ifrån. Då är det morgon, klockan är 5:30. Jag har bytt av Alf
morgonpasset. Och det blåser inte mycket alls. Dessutom är det rakt motvind, så nu går vi på motor. Och börjar med frallor. Ikas bake-off, perfekt. Så nu har jag fått i mig mat och allt har fått i sig mat och han ska sova. Och när jag väckte honom så berättade han att det hade varit en fantastisk soluppgång. Filmar du, sa jag, fotar du? Nej. Så då får det bli. När solen redan är uppe. Men det är ju en fantastiskt fin dag. Det är inte mycket moln på himlen. Tjena! Hallå? Är det julafton idag? Jajamän. Kan vara med på ryggen. Är det kättingen du har där i citygaspåsen, Naimi? Hade du inte? Du bodybuildar väl? Så där, ja. Då har jag hämtat efter många turer vår nya dinge. Jobbar ni på gummibåtsvarvet över ikväll? Jajamän. Vilka krävande kunder ni har. Ja, vi lagar för dinge så den jävla är det ser ut som nu. Ja. I've been wanting something from you. You made me let nothing. I've been wanting something from you. You made me let nothing. Vi har idag ett nytt projekt här i Åhus. Montera peke. Här är vi peklösa. Eller peklösa. Båten är som den var konstruerad. Utan peke. Och vi har bestämt oss för att sätta på en peke. Så härligt före och efter film på det. Allt för att titta på andra pekar i hamnen. Vi är i Åhus. Sista stoppet. Längre stoppet innan vi ger oss ner till Kiel. Och här har vi peken som Alf satte på igår. Satt på. Slet hela dagen. Detta. Det är tjusigt. Och håknaren kan funka med. Än så länge. Då har vi märkt upp köttingen. Så vi vet 10, 20, 30, 40. Ja, det får räcka. Ja, vi har ju haft märkt innan, men nu har vi ännu mer märkning. Den är 70 meter lång, vi har förlängt den. Och så är den inte rostig. Vi ser hur den ser ut efter... Hur lång tid kan det ta? Ingen aning. Återkommer. I Åhus. Här har de lånecyklar på C4 segelsällskaps gästhamn. Vilka snygga båtar där ligger. En ny och en Taipan. Tjusiga. I've been wanting something from you. You made me let nothing. I've been wanting something from you. You made
Idag programmerar vi in vårt MMSI-nummer i Mob 1 som vi har i våra flytvästar, våra havsflytvästar. Och då finns det en hemsida där vi gör det. Man slår in MMSI-numret till båten och följer instruktionerna. Och det som är viktigt att tänka på med mobbsändare, det är ju att det funkar som en AES. Så det går alltså inte via satelliter utan AES-signaler. Så det syns på plottern som ett AES. Som om det var en båt till exempel. Yeah. Och då har den samma MMSI-nummer som oss. Så ligger jag guppar i havet en halv distans från vår båt, så kommer de att få 2 ploppar på sin AES. Både båten och jag i havet. Men den stora grejen med att programmera in MMSI-numret i den är att vi kommer få ett larm i vår VHF. Ja, att det finns. Ja, så att den ringer upp vår VHF-radio och larmar personer på bord. Och det vill vi gärna. Hallå! Här står ju redan din gast. Du är redo, ja. Du ser ut som en typisk kapten. Vår första fisk någonsin är en svärdfisk. Ja, det ser ut som en svärdfisk. En babysvärdfisk. Men näbbgädda äter man. Är det inte det som är full med? Jag ska prova näbbgädda, den här är fullsaxad. Och månad nummer 2, vad har det kostat? Det har kostat 17 000. De stora grejerna jämfört med föregående månad är att glassbudgeten har gått upp med 80%. Vi är nu uppe i 40 kronor. Vi vill ha 4 000 på hamnavgifter. Mat gick ner lite, 4 6. Systembolaget, det är dyrt i Sverige, 2000 spänn. Diverse båttillbehör, och där kommer vi inte riktigt ihåg vad vi har köpt, men vi har kvitton på lite små grejer. 4 000. Ja. Telefon, IT, 1 000-lapp ungefär. Så runt 17. Och sen har vi då investerat, det kan ju inte gå på driftsbudgeten. 18 500 för en ny dinge. Gummibåt med aluminiumskål. Och sen satte vi på ett peke där framme. Gick på 8 500. Ja, det är de stora grejerna. Fortsätt gärna att följa vårt äventyr. I nästa avsnitt lämnar vi Sverige.